Tjena allihopa, Peter Tappan här igen. Vi är i ett soligt och väldigt vårigt Saxnäs. Vi tänkte egentligen idag prata lite grann och försöka summera lite grann säsongen. Den börjar ju tyvärr lida mot sitt slut här uppe i Vilhelminafjällen. Och som sagt prata lite grann om skotrar vi har kört. För vi har haft två stycken, kan man säga, olika skotrar fast det är från samma segment. Jag har ju kört då Yamaha Mountain Max 800 SL. Och egentligen då, som jag sa, så finns det ju två stycken olika varianter på de här. Det ena är då en SL och den andra en ES. Och stora skillnaden egentligen som har varit på de här två, kan man säga, modellerna, det är ju då att SL:en så sitter en 3-tums matta på. Vi har då en lite mindre dyna på SL:en och sen så har vi inte en elstart på den. Därav så ska den också då väga några kilo mindre än motsvarande ESen helt enkelt. Ja, men som sagt, här är då skoten SL:en som jag har kört i vinter. Och tänkte bara visa lite snabbt vad i så fall jag har gjort för, kan jag säga, modifieringar. Eller kanske hårt sagt, men lite grann vilka inställningar jag har haft. Och här har vi då, som jag pratade tidigare om, 3-tumsmattan. Ett jäkla skjuts i den under lösningsförhållandena. Som ni ser så är tunneln kapad och satt på en RP-båge bak för att göra den lite mer stabil. Och framförallt också när man är i skogen så tycker jag att den blir ännu mer smidig, så att säga, när man även kapar av tunneln lite grann. Vidare egentligen, jag har inte gjort någonting med variatorerna utan den är helt original och tycker jag har fungerat skitbra, jag får säga det. Ett bra klipp i skotern, så jag inte faktiskt, det var fundering om vi skulle ha ett variatorkit eller inte, men jag ville testa den standard och jag har inte varit besviken, så därför så har inte tillkommit något variatorkit på den skotern. Vidare så flyttade vi styrposten från till ett lutande istället för det vertikala. Smaksak i mångt och mycket. Jag har upplevt och tycker ju att lutande passar mig bäst helt enkelt, och därför så vart det så i år. Sen har jag då min fingergas, något som jag är väldigt förtjust i och kommer nog inte gå tillbaka till tumgas. Återigen, det är väl smak och tycker, det är vad man tycker passar en själv. Tipset är väl, om man någon gång har kört vattenskoter och tycker att den, kan man säga, den känsla man har när man gasar då, om man tycker att det är skönt, så är det värt att prova även det på en skoter. Om man kollar lite här fram så egentligen skillnaden från original i framvagnen, så eller fram mot nosen på skotern, så är det egentligen att vi har en skinsbåge som är utbytt från det originalet. Så att utöver det, oj, jag får tämna här, så är skoter i stort sett original på många fronter. Och har varit supernöjd med det. Det är en grymt bra skoter redan ur kartong. Jag tycker den här maskinen har varit fruktansvärt rolig under den här säsongen. Det är ju verkligen en lössnömaskin och jag har verkligen blivit förälskad i monorailen, det måste jag säga. För min körning och vad jag tycker är kul så är den, passar det liksom handen i handsken i stort sett. Den blir otroligt följsam, otroligt lätt att få upp på skrå och liksom den blir väldigt, ja, men som sagt, följsam in i skogen, då jag själv tycker det är roligast att vara inne i, ja, men i tätskog eller i brandträng och köra. Och där tycker jag Mountain Max verkligen har kommit till sin rätt. Med 3-tumsmattan så har du ett väldans bra bett igen, och någonting som jag pratade om tidigare på reportage som jag återkommer till varje gång, det är just de här QSC-dämparna som är ställbara. Jag har använt dem väldigt mycket, mer än vad jag trodde faktiskt att jag skulle göra också. Framförallt när man kommer på ställe där man kanske ska köra väldigt brant, så är det väldigt snabbt gjort att klicka om dem till den hårdaste dämpningen och hålla ner skidorna och så. Men vill man leka lite grann mer och framförallt göra sådana här vändningar och sånt, så är det bara att klicka om den till det mjukaste, så får du en väldigt resig skoter. Och jag tycker den där, kan man säga, variationen, eller där man kan bestämma lite grann själv hur jag vill att den ska bete sig, tycker jag har varit fantastiskt bra.
Och att ja, men med QST-dämpare så tycker jag faktiskt att den har också kan att man kan piska på ändå ganska hårt på leden ändå. Även fast det inte är en ledskoter. Med tretumskammaren såklart att den gör ju sig bäst såklart när det är lössnö. Det går ju inte att sticka under stolen med. Men även fast den har nu under våren så gör den absolut inte bort sig med tretummaren. Och någonting jag slagits av så att säga under den här säsongen är också faktiskt hur problemfritt jag har upplevt att jag har köra den här skotern. Jag har kört ungefär nästan 140 mil med den här skotern. Inte bytt rem än. Och inte en spänt rem, men ingenting egentligen. Inga skidhockar har varit, inga luftfilter heller. Ingenting. Så för min del så har det varit ett väldigt problemfritt ägande på det sättet. Och här har vi då båda maskinerna längst bort. Där ser vi Mountainbikesen SL. Och här har vi då ESen. Ja, men jag tänkte också göra en liten säsongssummering på maskinen, vad jag tycker. Och jag har ju då den här säsongen kört ESen. Jag tycker den här skoten är supersmidig. Jag har ju tidigare kört andra märken. Men just med monorailen så upplever jag den här väldigt lätt att bryta om kull. Den är smidig att ta sig fram i skogen, så jag är kanonnöjd med det. Jag har ju då 66-tumskammar och har, ja, alltså supernöjd med det också. Jag tyckte den bettade på väldigt bra, det får ju väldigt bra spin på mattan. Så supernöjd med det. Jag har originaltunnel, har inte kapat min tunnel. Samma sak där, smaksak, men jag har inte upplevt att jag behövde, så jag har inte gjort det. Jag har ju även, som Peter, flyttat styrposten till mer lutande från vertikal. Jag har elstart också, och det skiljer ju sig från SL:en, vilket jag tycker är dunderskönt. Alltså man känner sig lite bortskämd att slippa stå där på morgonen och dra igång skotern. Så att jag är supernöjd med det. Men annars så, ja, man kan ju se sätet är ju lite större än på SL:en. Jag har inte upplevt att det har varit något problem eller så. Så att jag har inte bytt heller. Utan jag har varit supernöjd. Det har gått jättebra. Nej, men jag har ju kört ungefär runt 100 mil den här säsongen. Och alltså det som är tacksamt är ju verkligen att jag har inte bytt någon rem. Det man måste hålla lite koll på, det är ju mattspänningen, men den går ju otroligt snabbt att spänna. Det är superenkelt. Och sen så, ja, jag vill nog bara avsluta med att tacka Yamaha Center i Umeå för att få ha den här skoten den här säsongen. Alltså jag kan nog inte tacka nog. Nej, men jag instämmer, jag håller med dig att möjligheten att få ha de här två skotrarna under den här säsongen har varit en ren och skär fröjd. Så vi ser verkligen fram emot vad som kommer också för 2023. Sen kan vi slå ett slag för att bara för att vintern börjar lida mot sitt slut så kommer ju också andra typer av säsonger så att säga påbörjas snart. Vi pratar dels kanske mer mot motorcykelhållet och mot båtar och dyligt och sådär. Vattenskotrar, krossar. Ja, så att vi, bara för att vi snart kanske kommer börja avrunda lite grann skotersäsongen, så startar vi en ny säsong. Och ni kommer få följa med på kanalen när vi kanske också testar med lite andra typer av produkter från Yamahas extremt breda sortiment. Mm. Så att följ med, prenumerera, gilla och dela gärna alla de här klipperna som ni ser. För vi kommer att fortsätta med dem, har vi tänkt. Ja, och sen får ni jättegärna kommentera och skriva om det är någonting som ni själv önskar att se, eller om det är någonting som ni känner att ja, men det här skulle ni kunna göra, eller ja, vi tar jättegärna emot tips. Så att ta hand om er där ute, så ses vi framöver i andra typer av videos.